Amen. Good morning. Det går inte. När första ljuset brinner står julen stöd på glänt och alla människor glädjas.
4 på rätt. När andra ljuset brinner, då är Lucia här. Hon bjuder oss på kaffe uppe i Jordanberg. När tredje ljuset brinner, vi julklappar syr och alla bakar kakor och har ett väldigt dyrt. När fjärde ljuset brinner, vi hämtar julegran. Och alla människor räknar, dom för loppar dom. Kollar här och vi kollar där så att barnen snälla är. Alla tomtar små,
Okay.